Hvilke funksjonene vi kan börja med A. Men innan vi gjør det så skriver jeg mallen her. I är lika med kx addera med m. Och k kan vi göra genom att titta på förändring i y genom förändring i x. Vi ska göra en rättvinklig triangel. Okej, då ska vi titta. Man brukar börja med där linjen skär i axeln. Så i den här är ju negativ 2. Då har jag redan min m som är negativ 2. Då är det bara k-värde som jag behöver. Så om jag skulle gå till den punkten så gör jag till höger ett steg. Och tre steg uppe. Så ett steg där och gå upp tre steg. Det betyder att jag ska höger och upp. Så när det är höger det är positivt. När det är upp det är också positivt. Så har vi tre där. Då har vi tre. K-värde är ju tre. Så då är vi beredd med den. K är ju 3. X. Och sen subtraherar jag med 2. Nästa. Då börjar vi i den här punkten igen. Då är det vårt M. Det är 2. Och sen går jag till den här punkten istället. Jag ska gå till den punkten. Det betyder att jag ska gå det hållet. Och sen fortsätta det hållet. Nu är det till höger så är det positiv. Nu är det till gå ner. Det betyder att det är negativ. Så negativ 2 steg då. Så k-värde här är att jag gick ner. Och, men jag gick till höger. Så jag gick ner. Det är negativ 2. Och till höger är ju 2 steg. Då har jag k är lika med negativ 1. Det som du ser nu, det är ju fallande. När det är fallande, k är mindre än 0. Alltså k är negativ. Så här nu, y är lika med negativ 1 multiplicerar med x, addera med 2. Du kan förenkla till negativ x, addera med 2. Eller du kan skriva så att det negativ kommer senare, alltså 2 subtraherar med x. Skriver du på det här sättet, då är det okej. Det är inget fel att skriva på det här sättet. Nästa. Då ska vi börja med y-axeln. Då har vi 3 där, så m är lika med 3. Och sen om jag skulle gå till den här, du kan välja den, du kan välja den, du kan välja den. Det spelar ingen roll. Okej? Så, de är ju exakta allihopa, så väljer jag den. Jag går ner ett steg och sen till vänster ett steg. Så jag går ner ett steg, det är negativ, till vänster det är negativ. 2 steg då. Okej? Så k är lika med negativ 1 genom negativ 2. Det är det. Negativ negativ är positiv. Så negativ 0 är positiv 0,5. Det är också okej att börja med den punkten. Som du ser. Och gå till den punkten om du vill. Så då går du upp ett steg. Och sen till höger. 1, 2, 3, 4 steg. Så då har du 2 steg här. Du gick upp så det är positiv nu. Här är det 4 steg. Positiv nu så k är lika med. Upp är ju 2. Höger är ju 4. Då har vi en halv också. Eller 0,5. Så det spelar ingen roll var du börjar. Så länge du följer pilarna. Så har vi y är lika med 0,5 x addera med 3 som är 1.